Det är nära, kan vi säga, Anna. Det är nära. Du får ett samtal av mig snart. Okej. Okay. Det är nära. Tack snälla. Okej. Ja, som vi hörde har alltså en man i 40-årsåldern gripits misstänkt för det mycket uppmärksammade dubbelmordet i Linköping 2004. Det här är en större revolution än fingeravtrycket. Mycket större. SOS 112 har inträffat. En knivskärning på Erik Dahlgrens Åsgatan. SOS 112. Det är någon som är skadad på, som ligger på vägen. Vi har två människor som ligger på gatan. En ung pojk som ser livlös ut och en flicka som är en dam som är svårt skadad. Jag tror det kan vara en till som ringer, men skicka ambulans som fan. Ja, är gärningsmannen kvar där eller? Nej, jag ser honom inte. Nej. Ja, hon hittades alldeles bakom här om jag förstår rätt. Och grabben är 20 meter längre bort i buskarna här. Det ska inte hända. Och framförallt ska det inte hända ett barn. Och inte en kvinna. Och inte där. Någonstans här. Så ligger en liten kille. Och han är ungefär lika lång som min yngste son var då. De är ungefär jämn gamla. Vi letar efter en eventuell gärningsman som ska vara i 20-årsåldern. 180-190 cm lång. Han ska vara bredaxlad. Och vid det här tillfället så bar han en beigefärgad jacka med knälängd. Ja, 5 år en lång period. Jag hoppades och trodde, liksom många andra, att vi skulle hitta gärningsmannen betydligt tidigare. Sånt brukar polisen klara upp i stort sett med vändande post. Och nu har det gått 6 år sedan. Trots att polisen har gärningsmannens DNA på mordvapnet, hans mössa och flera vittnen, är fallet efter 7 år fortfarande olöst. Har ni gjort några strategiska misstag? Vad det gäller misstag så kanske jag fel person att prata, du pratar med mig om det. Personligen så tycker jag att vi har jobbat enligt de riktlinjer vi har och precis på samma sätt vi brukar göra, och det brukar vara framgångsrikt. Vi har liksom så otroligt mycket om den här gärningsmannen. Vi kan nästan allt om honom. Vi vet ändå inte vem man är. Det här brottet är inte mindre allvarligt idag, alltså mindre vidrigt idag än vad det var för 16 år sedan. Det är precis lika viktigt idag. Så att då kändes det som att trots det här lite dåliga DNA-datat så var vi någonting på spåren. Här på Åsgatan i centrala Linköping den 19 oktober 2004 så kom en 8-årig kille, Mohammed Amouri, gåendes längs den här gatan på väg till sin skola. En okänd gärningsman anfaller Amouri och knivhugger honom till döds brutalt. Precis samtidigt så kommer en kvinna från fastigheten här på Åsgatan 3 gåendes även hon till jobbet och ser det här överfallet och försöker ingripa mot stackars Amouri. Hon blir dessvärre också offer för den här gärningsmannen och båda avlider ganska omgående. Och när vi kommer ungefär hit så sitter Anna-Lena här någonstans. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt var. Men jag vet att jag tittar på henne, går fram och säger att det kommer en bil till och tar hand om dig. Vi måste ta barnet som är här nere. Men det kommer en ambulans till. Jag kommer ihåg exakt var jag stod på polisstationen när larmet kom. Jag jobbade på krim då också på den tiden. Och vi blev ju samtliga polismän, oavsett vilken sida man jobbade på, vart man engagerad i den här utredningen som startade omedelbart. Ja, det här är alltså mordvapnet. Och den hittades ju då vid platsen. Och då var den blodbesudlad då, med blod från 3 personer. Den 8-åriga pojken och 56-åriga kvinnor. Och den än så länge okände gärningsmannen. Och så ser vi härifrån ungefär en liten kille som
eller en kille, det ser vi ju inte då. Vi ser ett barn som ligger här på gatan på rygg. Och våran uppgift här är ju att titta och se om han lever. Om han andas, om han har någon puls. Den anträffades ju på Djurgårdsgatan vid en liten ICA-butik. Och i mössan fanns det då blod och hårstrå från gärningsmannen. Och både hårstrå och blodet kommer från samma person. Då har vi konstaterat det DNA-mässigt. Det här är nog det brott som jag har, ska säga, mest känslor för. Första tankarna där, både hos mig och mina kollegor, var att den här typen av brott brukar vi lösa ganska snabbt. Jag har funderat i banor, är det här en person som har flytt utomlands eller en person som rent av sitter på någon institution och därför inte ertappas av samhället, eller vederbörande rent av avliden, eller kanske han har förträngt det hela och lever ett normalt liv idag någonstans och att vi inte kan hitta honom. Vi har fått ett signalement på vederbörande. Vi har via forskning i Rotterdam, laboratoriet där, fått reda på att vederbörande av allt att döma är sandrefärgad. Att han har ljus hy, att han har blå ögon. Vi vet också att vederbörande har en speciell blodgrupp. Vi vet att vederbörande inte nyttjade mediciner eller knark, narkotika vid tillfället. Och vi vet också om att personen nyttjade nikotin. Vi har alltså väldigt, väldigt mycket kunskap om gärningsmannen, men vi kan för den skull inte säga dess identitet. Vi har gjort precis allting man kan göra i en brottsutredning. Jag har förhört flera tusen personer, topsat någonstans mellan 6 och 7 tusen personer. Vi har tagit till FBI, pratat med dem och sett, vänt oss till övriga kollegor i landet som har fått, och inte heller det har gett något resultat. Det kändes som det var stolpe ut hela tiden. Det var efter det att jag hade tagit del av media att amerikansk polis då hade gripit den här personen i Kalifornien misstänkt för ett flertal massmord och sexualbrott. Samman med det så ändrades svensk lagstiftning också. Vi fick möjlighet att göra så kallade familjesökningar. Då kom man ju givetvis att tänka på, varför kan inte vi göra det i det här ärendet? Det är ju snarlikt de amerikanska. Och då ringde jag upp Peter Sjölund och sa, vi har ett ärende här. Jag vill gärna att vi provar på att söka vår gärningsman genom kommersiella register. Jag har ju förstås släktforskare som är här har ju kollat upp alla som har bott i det här huset ända från 1500 och framåt, vilket är jättespännande. Bland annat så bodde det folk här på slutet av 1600-talet som var dömda och brända som häxor faktiskt. Att kunna utifrån att inte veta någonting om en person och bara ha ett DNA-spår och hitta ett antal avlägsna släktingar och ändå lyckas hitta personen, så är vi är inte mer än, är inte ens en handfull i norra Europa. Det här är riktigt krångligt faktiskt, men kraftfullt. Jag har ju själv ingen koppling till Linköping. I alla fall inte på den här sidan 1700-talet, vi har någon släkt här sedan tidigare. Men man har ju, det här har ju verkligen hört sig i media och när det hände och många år efteråt. De har ju funderat på varför det var så svårt att lösa. Och sen har jag förstått nu också, när jag har varit lite mer inblandad, att det var ett otroligt brutalt mord. Det var helt besinningslöst, det var liksom inte bara... Det var inte de som hände, utan det var verkligen alltså fruktansvärt brutalt. Och det, då inser man ju att det här var ju liksom... Jag förstår varför det är Sveriges största mordutredning efter Palmeutredningen. Det här har man verkligen på alla sätt försökt att lösa. Och det är ju kilometer av pärmar med material. Men ändå har man inte lyckats klara detta. Det är en enorm skillnad på våra släktforskartester och ett vanligt polis-DNA-test. För polisen testar 15 markörer i DNA, medan vi släktforskare testar 700 000 markörer. Det är en enorm skillnad. Så att polisens tester kan användas för att kolla, är den här personen samma som den här personen? Det fungerar de alldeles utmärkt till. Men med ett släktforskartest så kan man hitta någon som är brylling, pyssling, sexmänniska, alltså jättelångt bort släkt.
Och så kan man utifrån olika sådana här släktingar bygga nätverk ner på 1700-talet och så fram för att hitta vilken person det rör sig om. Så det är en helt annan teknik. Det här är ju en större revolution än fingeravtrycket. Mycket större. Och kan jag då hjälpa till så skulle det kännas otroligt bra faktiskt. Jag har väl ingen författad mening om vad släktforskare, hur de ser ut och beter sig och så vidare. Men jag kände att det var en lugn och trygg norrlänning som förefaller vara en envis person som inte ger upp i första taget. Och det passar mig. Jag är glad att vi valde Peter Sjölund. Han var allt annat än liksom torr och formell på något sätt. Han är mer så här, verkligen känslomänniska. Han känner verkligen för det här. Det har jag känt det hela tiden. Han känner otroligt mycket för det här fallet. Han vill verkligen helt och hållet lösa detta av hela sitt hjärta. Jag tror att det ligger liksom djupt. Han känns som att han har varit väldigt frustrerad och att man inte har kommit vidare, att ha stått still i 10 år nästan. Att man inte har kommit någon vart. Och så ser han då en möjlighet att här kanske vi hittar ett sätt att faktiskt komma vidare. Det här är ju helt okej siffror att börja jobba med. Så då skulle jag behöva kolla och försöka hitta någon av dem här och se om man kan komma tillbaka till Sverige. Där har vi. Nu var det inte som... Ja, det är skapligt i och för sig. Vi kollar på det. Frankrike verkar det som, eller? Informationen vi fick ur DNA var ju då inte jättebra. Men trots det fick vi i alla fall ett antal DNA-matchningar. Alltså personer som på något sätt är förmodligen väldigt avlägset men ändå släkt med den här personen. Kalifornien. Hans mormor eller någonting sånt. Mm. Ja, men då gör vi som jag sa förut. Då letar vi efter en dödsannons. Så det väljer ut ett par stycken där och sen går du till botten med dem? Ja, precis. Var ligger detta ställe? Ja, det ligger inte mycket. Okej. Jag ser att det inte var någon i Sverige. Det var lite lättare att snabbt kolla om det stämde. Men... Jag tror du skulle ha ett namn redan nu, Peter. Ja. Ja, du kan få ett namn. Du kan få en James Ballard Hurst. Ja. Den här siffran, total, det är hur mycket DNA av dem totalt har som är lika. Mm. Och den här largest segment, det är den största biten som är lika. De här är förmodligen släkt någon gång på bästa fall i början på 1800-talet. För det första var de svåra att identifiera. Det var amerikaner. Och väldigt få hade lagt in släktträd. Så att jag var ju tvungen att först försöka hitta vem är den här personen. Det kanske fanns en mailadress i bästa fall. Tyvärr är det mycket mer sekretess i USA. Mm. Så jag måste tillbaka till 1940 för att kunna liksom verkligen kunna börja köra bakåt. Men folk brukar finnas på Facebook och de ibland har de sina mailadresser ute och så här. Så att jag fick ju gå in på Facebook och leta och försöka hitta personerna. Och sen hitta om de hade sin mamma och pappa som Facebook-vän för att hitta åt den personen och sen kunna kanske komma in i de amerikanska källorna som är tillgängliga från 1940 och bakåt. Så det är mycket pyssel att hitta den här personen. Ah, Cress. Hon heter Cress som ogift alltså. Intressant. För hon hade det i sin mailadress. Den var nämligen LB Cress. Ligger det här stället någonstans då? Jajamän, jobbade på skolan i Vakerville. Då har vi lite tur här nu så då har de dessutom... Just där har vi lite familj och sånt, ja. Det här måste vara barn. Men om vi tar någon här som är testad som bor som har rötter bara i Europa. Ja, då kan vi utesluta USA-spåret. Då kör vi dem. Vi tar Brenda Schaff som har... Bland de största matchningarna här. Justerande, jag går inte hitta hennes mamma och pappa, men jag hittar att hennes hus just nu är värt 134 580 dollar. Men alla de här amerikanerna visade sig att när man hittade deras rötter så gick alla till Tyskland. Tyskland, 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 Tyskland. Och först var det en, sen var det två, sen var det tre. Och då började man känna att det är tre stycken, det här är ett mönster. Och sen var det 4, 5 och under första dagen så hade det kommit upp i 10 stycken som hade rötterna i Tyskland. Dessutom i 2 olika områden så här. Ganska tydligt avgränsade. Så att då kändes det som att trots det här lite dåliga DNA-datat så var vi någonting på spåren. Det känns ju som att i och med att det är amerikaner och alla råkar ha rötter i Tyskland och ingen annanstans i Europa så att, alltså, sannolikheten att det är en slump är ju ganska liten nu. Först och bättre. Men bara det är ju ett steg framåt i Sverige. Ja, fantastiskt bra. Det är inte så himla många som har rötter i Tyskland i Sverige ändå. Det kanske är så. Vet du bättre än? Ja, nej, inte. När jag började förstå att den här mördaren faktiskt har sina rötter i Tyskland. Så då började det hända saker. Då sprang man iväg och började titta i pärmar och upptäckte att vilka har vi som har vägrat topsa sig till exempel. Första personen på första sidan var en person från Tyskland. Det var ett otroligt sammanträffande. Och dessutom visade sig att han hade bott 102 meter från mordplatsen.
Alltså om de här siffrorna stämmer, i normala fall så är det här max en femmänning, fyrmänning. Så det är vi i slutet på 1800-talet och det är liksom inte så jäkla långt. Nej, jag fattar. Ja. Så att det är riktigt bra siffror om de stämmer. Okej, ja. Jag håller tummen. Ja. Ja, det är riktigt spännande att det faktiskt finns en gemensam nämnare. Har du fått grepp? Ja, jag tror jag börjar fatta det. Sen får man gå åt andra hållet sen när man får ta fram då de här tyskarna. Och sen går de här från 1800-talet och sen går... Vi ska ta pricka in dem på en karta imorgon och se var är gemensamma, var är Tyskland här även någonstans. Det är spännande. Germany, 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 Germany. Ja, det är en tysk. Högst troligt. Ska vi D bakom där. Deutschland. Och sen har vi någon som heter Aust. A-U-S-T. Och sen så kom då Jan Staff in och sa, men du, jag minns att det var någon som hade skurit sig i handen och kom in på vårdcentralen. Och där, jag måste kolla lite igen. Så gick han och hämtade någon perm till. De har många permar. Och så visade sig att den här personen som hade skurit sig i handen, det var en tysk. Och då var det så här, okej, nu är vi något intressant på spåren. Så det var otroligt spännande där att det faktiskt dök upp två stycken direkt som var högintressanta. Sen har det kommit 100 till. Men det finns intressanta spår i det materialet. Jag kan se. Bell. Michael Bell står här. Ja, det går inte att söka på. Det kan vara som helst. Bentham. Och då tänker man här i Sverige så fixar man det ungefär 3 sekunder att få fram någons pappa och mamma. Det finns ju databaser och register och birthday.se och allt det. Tyskland är det inte samma sak, visar det sig. Det är otroligt hård sekretess. Dels finns det inget register över alla i Tyskland. Man kan inte söka på nätet. Finns inte. Man måste prata med varje stad för sig där en person är född. Och ska de titta i sina böcker. Och det visar sig att det har med kriget att göra. För under kriget så var man ju tvungen att bevisa sitt ursprung för att man skulle visa att man inte var det ena eller det andra. Och det är ett sånt trauma i nationen så att det är nästan förbjudet att släktforska i princip. Och det var ju lite synd att personen just kom från Tyskland. Bormann. Det måste vara B-O-H-R eller? Nej, B-O-R. Ja. CH eller? Nej. Jag hittar ingen i Tyskland här faktiskt. Nej, du har säkert det. Men det var fortfarande inga nära släktingar. Så nästa steg var att ladda upp det här till databasen Family Tree DNA i USA. Och sen är mycket större. GEDmatch har ett par hundratusen personer att jämföra mot. Family Tree DNA har 2 miljoner personer att jämföra mot. Även om inte alla har godkänt att de ska kunna synas i sökningar. Men det är ändå många fler. Så där hade vi hoppats på mycket bättre matchningar. Tyvärr var det en ganska stor besvikelse när det visade sig att det var 0 matchningar. Inte en enda matchning. Och det händer i princip aldrig. Men den här gången berodde det på att det var för dåligt DNA helt enkelt. Det var för lite att söka på. Vi fick ju liksom aldrig någon vinter i år. Det började bara is och is och is och gegga. Så det gäller att vara försiktig när man går här. Hej, det är Anna. Hej. Ja, nej. När vi lämnade Peter i Västernorrland visste vi inte om det skulle ta år innan mordet blev löst. Eller om det ens skulle bli det. Han kunde inte komma vidare med den trasiga DNA-profilen och Tysklands hårda sekretesslagstiftning. Kanske måste polisen återgå till sitt hittills fruktlösa traditionella detektivarbete. Idag så bekräftades det första fallet av en coronasmittad person i Norden. Den smittade är en kinesisk turist i Finland. Nu! Hej Peter! Hej! Jag synd inte kunde vara här. Ja, men nu är det nästan det ändå. Ja. Berätta, vad händer? Så det förra DNA-provet som man gjorde visade ju att det var väldigt svårt att få fram något vettigt. Och det lilla som man fick fram pekade mot Tyskland. Men nu när vi har riktigt DNA-data och faktiskt kan hitta riktiga släktmatchningar, då är det helt uppenbart att det är inte Tyskland. Nu är det helt klart att vi ska leta på närmare håll. Vi ska leta i Sverige. Otroligt mycket mer spännande faktiskt. Man har alltså gjort en helt ny... Man har tagit de prover man hade. Och
och blandat dem på ett sätt så att man har fått ut maximalt med DNA ur de här proverna. Hur länge kommer du vara i Linköping nu? Vi sa så här att jag är här hela veckan. Jag har sagt åt hemma att jag kommer inte hem. Utan nu kör jag släktforskning hela veckan. Ja, nu är vi inne, ska vi se. Ska vi bara gå på rätt ställe här. Och spänningen är olidlig, antal match, oj oj oj. Här, 890 matchningar. Det är ju faktiskt riktigt bra. Det har dessutom ökat i helgen. Ja, men det här ser ju faktiskt riktigt bra ut, antal i alla fall. Men frågan är ju kvaliteten. Och här har vi då... Second to third kassen där första. Ja, det där är bra värden. Här är bra värden. Här är bra värden. Här är bra värden. Jag ska sortera på den där också. Och brandhavn. Ja, det här pekar ju definitivt i en helt annan riktning än vad vi pratat om tidigare. Det var faktiskt över förväntan, måste jag säga. Det var, alltså, det som sades från USA var att det skulle vara ungefär 850 matchningar. Och så visade det sig att jag körde en liten kampanj i helgen faktiskt på sociala medier för att folk, släktforskare, skulle gå in och välja att vara synliga även för polisen. Och nu var det 900 matchningar. Hallå där. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Jag har bara en liten fråga, hur det går. Vi pratar södra Sverige, vi pratar östra södra Sverige och vi pratar ett mycket tydligt kluster kring, ja, kring Linköping, Östergötland helt enkelt. Åh fan, det låter ju intressant förstås, det hörde jag. Jaha, okay. Så att ja. Vår man har definitivt åtminstone enat sin förälder härifrån, sen kan den andra komma någon annanstans ifrån, men det ser väldigt intressant ut just nu. Då ska jag inte störa. Kör på bara. Än så länge har det inte gått ihop några släktträd, men de rör sig precis runt varann i byarna bredvid varann. Så att det är nära, men inte bingo än så länge. Ja, ett bra träd, precis. Och vi kan ju bara på kul ska vi titta här nu då. Klicka där. Och så Hällestad, var ligger det? Nu ska vi klippa där förresten. Hej, hur går det för er? Det går framåt, det går framåt. Okej. Okay. Jag lovar dig att jag kommer att höra om mig när det går bra. Då vänta och avvakta. Får jag fråga dig en enda sak? Ja. Om en person grips, hur lång tid tar det sen från dess till att man har en bekräftelse på om DNA stämmer eller inte? Det kan gå på ett par timmar, 2-3 timmar ungefär, som man griper en person förhör samtidigt som man analyserar provet. Så 2-3 timmar kan man säga. Okej, okay, jättebra. Då vet jag. Tror du det blir... Det är nära, kan vi säga, Anna. Det är nära. Du får ett samtal av mig snart. Okej. Okay. Tack snälla. Okej. Okay. Gott. Ha det bra. Hej. Ha det bra. Hej. Tjena, Janne. Tjena. Tjena. Ursäkta, jag stör på en fredag kväll så här. Nej, ingen fara, ingen fara. Student. Ah, ja, just det, det är sådana tider. Ja. Ja. Du, jag hittade honom. Nej. Jo. Det är sant? Jajamän. Nej. Helt osannolikt faktiskt, men jajamän. Eller rätt sagt, jag hittade två bröder, någon av dem är det. Bor någonstans? De bor. Tack och lov lever de båda. Och de bor i... Okej. Ja, hej! Och fy fan! Välkomna! Inledningsvis så trodde jag personligen och förmodligen många andra i utredningsgruppen att det här ärendet skulle lösa sig ganska snabbt. Det kom att visa sig att vi hade väldigt, väldigt fel. Det kom att ta nästan 16 år innan vi hade en misstänkt.
Jag känner en viss tomhet och lättnad och tillfredsställelse. Det kändes väldigt konstigt, samtidigt som jag givetvis blev väldigt glad över det här beskedet. Så sent som igår kväll hade jag ett ganska långt samtal med båda brottsoffren, de anhöriga till de avlidna. Och det var ett bra och fint samtal, och de är givetvis nyfikna, förhoppningsfulla, att få höra på varför deras anhöriga rycktes bort den 19 oktober 2004. Tack. Jag har aldrig kontakt med det.